plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give up. Drink up, me hearties, yo ho. Yo. Jag får några träd uppe. What? Vad är som tur typ neck Joe, you guy? Yeah. Om det är en challenge någon tar väl att få kaktus, eh? Allt jag förklarar man då. Och sån här kaktus skulle man ha. Wow. Wow. Det är som är minst vi kaktus för att man ska göra lite. Jag kunde säga. Tutsi också. Okej, jag får inte rätt då. Lite, no? Green dye? Nej, jag har kaktus nu. Fuck you, little guy. Damn it. Oh, är det Tesla, yeah. Okay. Hey, vi ska få till Diamond Try. Yeah, titt okay? Okay? Ja, färdigt det Turge. Så är det vanligt med man kör det on, va? Ja, jag har aldrig haft bruk för sitt cobblestone, så jag får bara be högt. Allt det är också. Det har massor av träd, så det ska börja det. Nej, jag står in. Oops, jag glömde det. Jag ska träd till. Brukar träd till att jag prickar runt till diamantträd så kan man se därifrån. Så svek. Ja, vad så? Ja. Ja, det är för Iver här och tacka Tidji här Iver och good luck med thank you. Gott. Ja, fair då. We cool with this. Kan jag spara? Och nu guy? Ja? Jag sa. Tidji är bara tycker tänk här. Vet är så jag vad här var Vit färra. Jag har kat tröjn i mig. Ja. Färre så reverhållare. Åh nej, jag glömde på igen och vi tar finns några diamanter. New guy? You know what to do. Don't hide from me. What about that sword? Look at my sword, The shit! Transfer them! No! No. What the? Well, half our husband. Yeah. Mysteriously disappeared. Yeah. Alltså, jag tror att titta det dripes Jorn med det var veck, alltså. Hallå. Jammer en creeper och creeper up on me, alltså. He's kind of creepy. Oh. What? Hey! Sker vad kan ska ske? Sker. Kan komma så fra? Jag hade vid av fish company. Kan komma fra? Wow! Ah! Jump in the water! Det är inte ship då. Jag vet. What? Kär spannet. Ah! Jag brände water! Kan du görs someone? Jag vet inte just. Blame the new guy, okay? Nu kan jag just. Aj! Hur slime? Slim. What? Jag ska för ett alla melon. Jag sitter i
Nej. Ja, fuck you! Sitt her fria lir og gjør kaktusgrøt. Som new guy. Men jag syns inte att det är så fredligt och bara fick man koppelstånd. Vad är det just? Alltså jag vet inte men det viskar som det övervisen för att det är så spalt. Ja, jag vet inte vad det är. Ah! Vad är det då bara? Nej. Jag kan inte röva! No! We have to save the ship! Köp du, det vet köp du inte detta längre? Kom hit in där. What? Gädde. Tion. Jag har bara explosion. God! Jag vet aldrig inte där, lägga. Okay. Hey, new guy. What you see? Yeah, okay. Så kanske är netter. Allt jag just netter update. Wow. Wow. Oh. Det är så inte det. I must escape. Oh, I went to hell and back. Oh my god, att det var helvete. Gott nog. So, Jesper, du har nytt arbete. Nej, new guy. Yeah, new guy. Jag har inte velat patcha sheepet jag kan upp för sitt. Kan det rätt här för näkar crewmember uppe? Crewmember? Kvar där uppe, ja? Yeah, kvar är här. Hey! Ja, det är blue guy. The blue guy. New guy. Blue guy. Oops. Well, apparently we fuck up. But Oops, det är en aktion. Tainos kan fixa. Jag kan fundera på hur vi skulle få ett diamanträd. Wow. Du är ett skipet körer på diamanter, okej? Skipet körer på diamanter. Bast. Och eftersom skipet körer på diamanter så nöjst Espern och New Guy för ivrig till träger efter diamanten. Ja. Men så nice. Jag kan inte gå kugga då. What's the point? Espern. Wait. Can I Pick off Destiny. Okay. Go som Journey of Destiny. Jag är faktiskt som Journey of Diamanto. Nej, jag just ett Destiny. Ja, totalt Destiny. All over. Nu manglar blockar. Är du blockar? New Guy är alltid blockad. Stora. Jag förnämns på att det är för en stävkip nu där vi kommer åter. Simon! Kom här! Kom i batten! Oj! Kom i batten! Boja. Inte gör något viktigt. Ja, jag menar... Simon svim. Simon! Jag svimmer. Hej. Nej, du bottnar. Simon! Kom då. Nej. Inte gör Mission Impossible vid Mata. Simon! Okej? Kom on. Jag kom ju till dig. Boja med. Jo.
Levi, hörst du? Okej, kom vatten. Dun, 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 I dun. botten, don't kom i botten! Jag är ju batten. Da-da-da. Dun, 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 dun. Visst är det diamantträ knappt lär mer scary ut än det gör. Man vera ser tingen så kom upp rent på att jag också. I don't know man. Okej. Cool man, cool. Yeah. Yeah. Just like this. Do that. Oh shit. Look at You guys smuggled goods, no looking in here. Okay, thank you for the bow and arrow and TNT and wheat and eggs and pink wool and broken record. Men and jag ska sitta... What? Kan vara här? Han kör Oh! det här. So bro. Ichikiainen, okay? Whatever you do. Okay. Ichikiainen. Inte. Au! Ah! Han tar mig! Nej! Väck! Levi, jag pitchar väst därifrån. Okej! Kom här. Okej, hur så kan du fläcka upp i Han är en sky pirate, don't you remember? Oh yeah. Nej, more... Vi hade älter. Okay, so... We can do this, man. Sådan. Yeah! Vid det höga trä... In the... Det här... Ja, vid det höga trä i det irs. Nu kunde det gott komma... Här över och så... Fixa... Han var tyst. Höcka allt nere i det, okej. Du kan inte särskilt det ur bro. Det här Ja, skönt. But of course. alltså jag vet inte, jag har aldrig en cursor ner träden. Alltså jag går på det där, inte höjt till nio, bara grusar kommer alla ställen. What? Passa. Det är något steg där kunde spana, ska se så. Jag hade läckt väcka spawn. Når han säger. Ja! Oh shit, han creeper. Ja! Ja! Tack för det, new guy. Kom på mig bara. Jag fick se här. Det som vi säger är att alla diamantarna blir väck. Och så new guy har en diamant alltså. That's all we need, man. För jag går kanske allt... What? That's all we need. Wow. Hurricane? Ah. Wow, Esper. Det ser ut som anker helt eldupprickvarna. Hemma för att fixa henne. Hvordan det kan krösa komma? It's a curse! Så jag ska fixa brunna. Wow! Yay, diamanter! I would like to have some diamonds! Titt. What? Kan Du jag få fixar... credit för jag fixar brunna? Ja, du kan få diamanter. Jag fixar brunna titt. Kan jag hattar? Jag är så diamant. De störst för att äta träd. Ja, jag får få alla grusadlar och fylla namnar. Inte ett kvar i halte. Let's get the hell out! No! The curse! Thank God! Oh. He fell out of the world. Wow, ja, vi har akkurat lagt mest till. Det var att träd som vi resurrektar jag och jag kan inte respawna till. Vi är försiktiga. What? Man kan inte respawna nu tar vi det här brottet träd. Hold on. Du tar ju akkurat!
They fly, you fools! Hvor er levande? Jeg kan nok kora... Wow! Kora grisen av meg! Okej, vær forsiktig så det ikke dodger til man kan ikke respawna da. What do you Are mean? you Nej, jag bastard? tar tredje brottet så då tar man inte respawna. You will not sleep the next day, my son. Nå, men det jeg har diamant nu här så jag har diamant i motoren. Yeah, vi fick was där på in my position. In your positions! Yeah, jag kanske kommer igång upp här vis åtta. En ägg från en gruse. Fuck man. Shit. Okay. Fuck off, Trisage. Okay. Asta. Asta. Woo. Oh, så är man kommer åter. Yeah.